Är det masket? Ja, 43 kol. Har du? Jag har 40. Åh, nästan. Ja, ah, där tog den slut. Diamantacken. Ja, nej. Där är den här kolen. Jag har hittat en till grotta. Ja, du är redan. Den, fast den är lite högre upp. Okej. Okay. Ja, den är där. Ja. Vi ska se om vi kan trappa upp dit. Så. Så och så. Du har liksom knuffa mig. Du knuffar mig? Du knuffar mig, jag var först. Min trappa. Min trappa och mina regler. Och iron. Ja, jag vet. Det fanns en del här inne och kol överallt. Här tog grottan slut. Gör den? Japp. Jag tar ironet. Ja. Det var mindre bra. Finns det fler eller? Ja, det fanns väl fler. Jag är rädd att jag ska gå vilse, men så jag vågar inte gå så långt. Ja, ja, nej, men det är ingen fara. Vi kan bara gräva oss rakt ut. Jag har hittat en. Ja, bra. Och sen så fanns väl ännu fler där uppe, så. Eller, ja, det finns en till här orten. Ja, ah, vi startar. Ja. Ah. Ja, det är mina. Och snälla, ta inte slut. Ah, zombie! Oj! Nej, det kommer säkert att ta slut. Ja, ah, det gjorde den. Gjorde den? Ja, ah, inte slut. Men vad finns bakom allt gravel? Och här finns iron. Gör du? Var? Här är mitt daket. Ah, ah, ja, där. Fast vårt textureback ser mer som typ silver. Ja. Du var bara 4. Ja. Ah. Okej, okay, summering då. Jag har fått 18 järn, 50 kol, 3 flint och 4 fjädrar. Jag har fått 16 järn, 3 guld och 46 kol. Okej. Okay. Och ingen diamant. Nej, vi får se om vi kan ta oss upp här. Va? Kom här. Ja, det gjorde det här. Jag vill också kunna. Oh, shit. Det är något inte. Inga monster, snälla. Inga monster. Har vi inte visst ut? Var det när vi kom upp? Ja, jag gjorde det inte då. Ah, det är spindeln! Var? Ja, ah, du får väl ändå ta... Åh, oh, sluta det här. Vänta, jag ska bara ta spindeln. Ah. Ja, jag tog den. Bra. Men... ja, det är väl... lite kort avsnitt, men ja. Ah. Vi får fortsätta med diamantjaxen. Ja. Mm. Vi måste hitta diamanten, måste vi. Mm. Och vi får inte fuska med bugghål. Nej. Det är så jag har fått alla mina diamanter. Eller typ mestadels. Och där borta är en creeper. Ja, jag vet, det är den där borta alltså. Är den orkan? Ja, men vi ser väl det. Så, ja, vi ses i nästa video. Mm. Säg hej då. Hej då! Hello.
Hej hallå allesammans, det här är Johan och vi är tillbaka med Thea. Hej! Och ja, vi ska fortsätta våra äventyr. Så här är vi i en ny stad på servern. Min stad heter Elmer. Ja. Ligger rätt långt ifrån staden, så det här är Railroad staden då. Så jag har tänkt ta oss en bit på vägen här och se om vi kan hitta någon grotta. Vad är det? Alltså det, jag fick liksom lite problem. Med vad? Att komma iväg. Ja, nu kommer jag. Oj, vad är det upp här? Ser lite konstigt. Just det, jag har en iron pickaxe åt dig. Mm, bra. Kan man passa på sig? Man ser inte ett skit här. Ja. Nej, jag gör inte för världen. Jag har inte laddat upp. Jaha. Men här kan jag se att det finns en grotta där nere. Mm. Och jag tror det var den jag var i när jag dog. Mm. Och det betyder att i den grottan fanns väldigt mycket saker. Så du kan hoppa av här. Du kan hoppa av här. Ja. Ska jag? Nej! Stanna! Åk inte iväg! Den kommer inte långt. Om du sitter i den så går den ingen så fort. Så. Så jag tror vi ska... Har din värld fortfarande inte laddas upp? Jo, jag bara tänker var vi borde gå. Jag tror vi ska bort en bit till hit. Här kommer in en stor skog. Ja, här ser jag det. Okej. Nej, nu åkte den långt. Nej, det är så långt. Ge mig fläsk, gris. Jag kommer att göra det. Jag tror det var typ någon enderman eller någonting som simmar i vattnet. Ja. Men det var bara lilla di. Ja. Thea, här har du en järnpickaxe eller en iron pickaxe som du vill ha det. Jag ska bara ta en gris. En liten gris. Oj. Ja. Där inne är en grotta. Aha, det är lite mer en grotta. Här har du din pickaxe. Den ligger här. Oj. Var? Där ligger din pickaxe. Tack. Johan. Ses! Ah! Hur vågar du göra? Inte du rädd att du skulle dö? Dog man inte? Nej, man dog inte. Oh, läskigt. Se. Ta oss med järn här. Det vill jag ha. Nej, jag glömde massa dirt. Ja, men det är ingen fara. Jag tror jag har. Åh, det kan nog skaffa en del av det. Jag har med mig många spadar. Ha? Jag har med mig många spadar. Ja, det har jag med mig till typ. Här växer det blommor. Skönt. Mhm. Mycket.
det är väl kanske liksom inte precis idealiska förhållanden. Men, men. En normal ställe. Säg inte att de här bara slutar där. Snälla. Vänta. Gjorde den det? Jag vet inte, den fortsätter en bit. Ja, gjorde. Nej, vänta. Det finns någonting här uppe. Här finns... Ah, det var ingenting här uppe. Ja. Vi kan hoppa på railroaden igen. Oop. För jag vet att det finns en grotta här. En där långa vägen. Åh, oh, gå! Nej, det är inte nej, ta lite grann. En där långa vägen. Ja. Ah, ja, ja. Så, är vi uppe? Jo. Jag är snart. Jag tror jag är så. Snog jag av din ljud. Här fanns ju en grotta. Ja, jag sa ju det. Jaha, jag tror du menar den där ravinen. Nej. Sen slutar den här. Blank. Japp. Synd. Mm, mycket. Du ska komma upp dit då? Till railroaden och gå vidare till skogen tror jag att man kan komma på. Alltså... Du kanske kan klättra upp via träd. Mm. Där borta ser man ut så kunde jag göra det hejsan. Konstiga kala yta som kanske leder ner till en grotta. Nej. Det var för bra. Jobbigt. Mm. Kan springa här istället. Wee! Jag vet inte om det tar på ens hunger. Borde liksom göra det, tycker jag. Massa. Så. Och. Så. Jag måste bara ta pumporna. Där är pumpastället. Mm, jag har letat jättemycket efter det innan. Och allt jag hittar var grottor. Och nu hittar vi pumpor, men här borta var jag och letade efter grottor. Här är jättemånga pumpor. Ja, ta dem. Vänta. Time set. Jag också var vidare en bit på grund. Mm. Jag får hoppas att vi hittar någon grotta. Ja. Fast här har vi kommit till svängen. Vilket är inte... 11 pumpor. 11 pumpor? Mm. Bra. Inte jätte...